Ursprungligen hör den hemma i Stilla havet, i vattnen runt Japan. Filtsjöpungen, Didymnum vexillum, är en invasiv art som för första gången upptäcktes i Sverige för 3 år sedan. Vid Ekenäs i Kosterhavets marina nationalpark. Den tycks sedan dess ha varit relativt stationär, fram tills nu. För när Kristoffer Andersen och hans kompisar i Strömstad sportdykarklubb var ute och dök vid Sneholmarna utanför Sydkoster för ett par veckor sedan, så gjorde de en skrämmande upptäckt. Nu visar han oss vad de såg. Filtsjöpungen har spridit sig lavinartat, där den tidigare aldrig observerats. Vi har träffat Anna Dimming, marinekolog och samordnare för vattenlevande invasiva arter på Länsstyrelsen i Västra Götaland. Hon är bekymrad. Och vi har egentligen inte mycket medel, och det här året så ströper regeringen vår budget på 80%. Regeringen har kallat det för en satsning, men i själva verket har 50 miljoner kronor per år blivit 10 miljoner. Det har ju gjort att vi inte kunnat göra några åtgärder, och när vi pratar filtsjöpung så har vi inte kunnat inventera i år. Alltså vi blir ju helt bakbundna och kan inte se utvecklingen, så att det är klart att för oss är det ett jättestort problem. Från början fick den namnet havsspyan, måhända billigt passande, men också en hint kring det oönskade i att ha den här. Nu är det etablerade namnet filtsjöpung, även det är adekvat i sammanhanget. Den lägger sig som en matta överallt, så att den blir ju ett hot mot det mesta som den kommer i vägen. Alltså det är mycket alger och mycket musslor och mycket ostron. Alltså den lägger sig som en filt, och den är ganska sur. Som en filt kväver och tränger sjöpungskolonierna alltså undan våra inhemska arter. Även vår vanligaste korall, fingerkorallen. Människan har på väldigt kort tid ändrat på havets förutsättningar. Vi får ett varmare klimat. Vi håller upp, det ser vi ju liksom. Den här temperaturen, den här lilla temperaturen som har varit, den har ju fått förödande konsekvenser. Vi ser ju det. Sen är det också så att vi har inte i dagsläget någon övervakning, alltså på det sättet som vi skulle vilja ha heller. Vi måste ju försöka se vad får det för påverkan när de väl är här. Har vi inga medel så kan vi inte övervaka vad som händer med våra ekosystem. I andra delar av världen har den tagit över helt. I Nya Zeeland har de ju enorma problem. De har ju släppt den i många ställen för att den bara täcker allt. På deras odlingar, musselodlingar, på bottnarna. Vi har ett område nere i Holland där 95% av vattenområdet är täckt av filtsjöpung. Och har den väl etablerat sig så är den svår att bekämpa. I trakterna kring Stavanger i Norge, dit den kom 2020, har man prövat en rad metoder utan framgång. De har haft något ultraljud på båtar då på något sätt, och de har testat att ta bort dem för hand, och de har testat olika kemiska, alltså någon kalkning. I Kosterhavet ska man därför pröva andra sätt att bekämpa den. Man har pratat om värmebehandling och övertäckning. Men Anna inser att det kommer att bli svårt. Så att vi kan ju hoppas att den håller sig där så länge så att vi kan hitta någon metod i alla fall minimera spridningen på den. Den är nog väldigt svår att få bort helt. Vi inventerade den förra året. I år som sagt har vi inte haft några medel alls, men då är vi väldigt tacksamma att vi får den här inputen. Så nu kommer det ske en akut inventering igen för att se om vi kan se hur mycket det är och vad vi kan göra. Men däremot så vet vi att vi är oerhört begränsade av våra medel.